Premiären är avklarad och nu laddar vi för hemmapremiären nu torsdag mot Sundsvalls DFF. Hur laddar man om från premiären till hemmapremiären? Nej, men vi gick igenom matchen efter och har sedan dess bara släppt det och laddar inför torsdagens match mot Sundsvall. BP har ju en historisk liten fördel mot Sundsvall. Vi har bara mötts 2 gånger, det är 10 år sedan, så man kanske inte ska hänga upp sig mot det. Men att kliva in mot en motståndare som för många i laget är helt ny, vad kommer det innebära på planen? Nej, men vi fokuserar inte så mycket på motståndaren nu, utan bara se till att vi gör det vi ska, så kommer det räcka hela vägen. Så, ja. Du själv stod ju för en hel del poäng i Division 1. Nu är ett kliv upp till Elitettan. Vad tror du själv med säsongen och liksom motståndet är poängmässigt för dig? Nej, mina förhoppningar är att kunna hjälpa laget, både med poäng och mål. Men viktigast att vi gör det bra tillsammans, så kommer nog offensiven lossna för oss alla. Sundsvall och komma hit till Grimsta, det är väl ganska, känns som det borde kunna vara en islossning för BP också, att kliva in för hemmapubliken och liksom gå in i påskhelgen med en ganska skön stämning i kroppen. Hur laddade är ni i laget? Nej, men vi är jätteladdade, speciellt efter premiären nu mot Bayern, så att vi är verkligen laddade inför hemmapremiären och hoppas att många kommer hit och stöttar oss. Vad kommer vi få se på Grimsta i år? Liksom lika offensiv och härlig fotboll som vi är bortskämda med? Jo, men det är klart. Vi frångår inte det, utan vi fortsätter med det vi har gjort bra under de här tidigare säsongerna. Så absolut.